Jaha då. Nu är jag tillbaks med mina Noccos. Nocco innan gymmet. Ställa brand. Och nu ska jag faktiskt, den här jakten på inre lycka, att jag måste tänka positivt. Jag är ju pappa nu. Tänkte en status alltså. Jag trodde direkt att jag bara skulle, shit nu är jag vuxen, men icke så icke, men det kommer väl. Ja. Skål på alla och ha en trevlig måndag. Och simma lugnt. Prenumerera på min kanal om ni vill. Om ni tycker jag är ful eller rolig eller vad fan som helst. Och jag vet inte om man får svära på YouTube egentligen, men och så tar jag tillbaka det. Men ja. Skål.